Ska du resa mycket under ett och samma dygn? Då är ett bra tips att köpa en 24 timmars biljett. Så här kan du göra för att köpa den i UL-appen. Öppna UL-appen. Klicka på 24 timmars biljetten. Välj om du vill betala med betalkort eller med reskassa. Välj vilket område du vill resa inom. Zon 1 för stadsbussen i Uppsala, alternativt hela UL eller hela UL plus SL. Välj hur många biljetter du vill ha och klicka på köp. Sen är det bara att hoppa ombord.